Så, nu fick vi klartecken från Göteborg och vi kan köra igång. Jag har glädjen att önska publiken på Världskulturmuseet i Göteborg välkomna att följa med det här samtalet om EU och klimatkampen. Mitt namn är Tina Reihe och jag jobbar på Hanaholmen Kulturcentrum för Sverige och Finland. Jag är glad över att få delta på Globala torgets program under årets hybridbokmässa i Göteborg. Vi finns, som ni kan se här i bakgrunden, på en liten ö i en urban skärgårdsmiljö strax utanför Helsingfors innerstad. Här i bakgrunden, nu ska jag ta rätt hand, så ser ni stora kontorsfastigheter. Det är företag som Nokia, Kone och Fortum, kända företag också i Sverige som huserar där. Och här, rätt hand igen, här, på den här, i den här fantastiska byggnaden på den här lilla holmen finns alltså Hanaholmen, där ett 15-tal personer arbetar för samverkan mellan Sverige och Finland inom en räcka områden, bland annat kultur, språk, politik, näringsliv, kunskap och forskning. Och det här arbetet genomför vi förstås i nära samarbete med våra svenska och finska samarbetspartner. Huset inrymmer också ett hotell och en fantastisk restaurang. Och vår eminenta kökschef Lukas Hemnell presenterade Hanaholmens första kokbok på bokmässan i fredags. Och alla ni som är intresserade av hållbar mat och hållbara råvaror, så ska ni verkligen ta en titt på den här boken som tar upp just den aspekten. En annan aktuell bok är en forskarantologi som Kulturfonden för Sverige och Finland gav ut som en del av det 60-årsjubileum i slutet av förra året. Men nog om Hanaholmen och våra böcker. Det är faktiskt EU och klimatkampen som är temat för detta samtal. Och jag har glädjen att välkomna tre namnkunniga Europaparlamentariker till samtalet. Det är Jytte Guteland, Per Holmgren och Ville Niinistö. Varmt välkomna ska ni vara. Jytte är medlem av Progressiva förbundet av socialdemokrater och parlamentets huvudförhandlare i förhandlingarna om just klimatlagen. Per och Ville, ni är medlemmar i den gröna gruppen och samtliga tre medverkande är också medlemmar i parlamentets utskott för miljö, folkhälsa och livsmedelssäkerhet. Varmt tack för att ni har tagit er tid för att medverka. Och fantastiskt att medverkan också så här på distans verkar bli en del av det nya normala. Vi ska nu under de följande cirka 20 i minuterna diskutera EUs ambitioner att bli världens första klimatneutrala region. Är EU den globala vägvisaren i klimatfrågan som kommissionen önskar? Och är EUs åtgärder, klimatåtgärder för de fattiga länderna tillräckliga? Och vad bör EU göra mer av? Jag måste inledningsvis påpeka att Per befinner sig på resande fot med tåg i Tyskland och kan ha tidvis problem med sin uppkoppling. Jag hoppas att ni har överinseende med det. Ja, vi ska börja med dig Per. Du är ju en av dem som hårdast kritiserat klimatlagens åtgärder och mål för otillräckliga. Men vi ska gå in på det lite senare. Nu vill jag att vi tar en tillbakablick. Parlamentet har ju spelat en stor roll genom att driva på för en ambitiösare EU-klimatlagstiftning. Och i november så slog ni fast att det råder ett klimatnödläge. Varför det? Varför resolution om klimatnödläge? Varsågod Per. Det var ju en av de
Tack så jättemycket Tina, och fantastiskt kul att vara på Hannaholmen på sätt och vis i alla fall. Jag har ju varit där fysiskt en gång för länge sedan, men kul att vara med på det här sättet. Och som sagt, jag är på tåg i Tyskland, därav också munskyddet som man måste ha när man sitter på tåg i Tyskland. Men backar vi till att vi gjorde den markeringen kring klimatnödläget, så är ju det var ju en av de första viktiga uttalandena som vi gjorde från parlamentet i klimatfrågan för ganska exakt 2 år sedan, eller nästan 2 år sedan nu. Och det är ju en viktig markering, men det farliga tycker jag också med den typen av markeringar är ju att ibland tyvärr då kan stanna vid bara en massa fina ord. Förhoppningsvis kan väldigt, väldigt många vara överens på pappret om att vi har ett klimatnödläge. Men sen måste vi ju gå från ord till handling, och det är väl det vi kommer att diskutera mycket nu under de här 20 minuterna. Jytte, du var ju parlamentets huvudförhandlare. Hur gick dessa förhandlingar till, och du verkar ha varit väldigt nöjd med resultatet? Ja, jag vill också inledningsvis säga tack Tina för att jag får vara med på det här samtalet, och att jag också har erfarenhet av att vara vid Hannaholmen och delta på konferens. Och det kändes lite så som att jag var tillbaka, så jag håller med Per där. Jag vill säga om klimatlagen att det var en väldigt stor förändring för EU att befästa i lag, i en förordning som är direkt tillämplig i medlemsländerna, att vi går mot klimatneutralitet och att vi har delmål på vägen som är ordentligt ökad takt till 2030. Att vi sätter ett nytt mål till 2040 så att vi också kan använda det som en hävstång för ökad ambition. Att vi instiftar en växthusgasbudget som kommer hjälpa till under resans gång och som kommer driva på och se till att vi vet hur vi ligger till i förhållande till Parisavtal, men också våra egna mål. Att vi också får en expert body som består av 15 klimat- och andra relevanta experter ifrån forskarvärlden, som kommer också att vara viktiga för att utvärdera hur EU når upp till sina målsättningar. Det är klart att jag var som huvudförhandlare från parlamentets sida var stolt över allt detta och tyckte att vi hade gjort någonting som faktiskt är historiskt, att vi ser till att EU påbörjar den här resan på riktigt och också får den här liksom ramlagen som tvingar fram också att de sektoriella lagstiftningarna måste vara mycket mer ambitiösa den här gången än förra mandatperioden och tidigare revideringar. Men jag hade ju min första rapport haft ännu högre takt till 2030 och ville ännu mer och var ännu mer, vad ska jag säga, hungrig på ambition i lagen. Och jag ser också att det finns ingenting som hindrar att vi nu när vi jobbar med den sektoriella lagstiftningen överträffar vår målsättning till 2030. Och mot bakgrund av den senaste IPCC-rapporten och vad som sägs nu från den expertpanelen på FN-nivån, så måste vi faktiskt skynda på ytterligare. Så att ja, den gamla parollen stolt men inte nöjd kan väl ändå vara tillämplig också för mig den här gången. Fint. När ni sedan fick den här presenterad för er i parlamentet, så var du och din grupp, de gröna, mycket kritiska och röstade ner den helt enkelt. Varför då? God afton från min sida också. Trevligt att få vara med. Min Helsingfors bostad är bara 4 kilometer från Hannaholmen, så att det är fint att säga att där är allt som det ska. Jag är för tillfället i Bryssel själv. Men det finns ju faktiskt en fin restaurang också i Hannaholmen. Jag var där några veckor sedan och alla svenskar vill veta en hemlig plats i Finland där man också publiken kan gå och äta med fina vyer, så ska man gå till den där restaurangen. Alla vet inte om det är öppet. Men om själva frågan, så vi
från den gröna sidan. Jag har jobbat med miljöpolitik i 20 år nu, så jag erkänner att den här kommissionen och den här politiken som EU för fram nu, också med det som kom efter klimatlaget, den här stora klimatlagpaketet som täcker hela samhället, alla samhällsområden. Så den är liksom bättre och mer progressiv klimatpolitik än vi har haft någonstans i världen. Så det är något som händer här nu som är positivt. Men samtidigt ville vi som gröna gruppen betona att om klimatlagen ska vara ett svar till det som forskare säger, det som FNs klimatpanel säger, så enligt individuella granskningar så är det fortfarande inte tillräckligt för att nå 1,5-graders mål för att minska klimatuppvärmningen. Så att det skulle leda till fortfarande över 2-graders uppvärmning i hela världen om alla gjorde lika mycket som vi. Så jag tycker också som Gytti att vi ska nu överträffa det här. Att nu har det kommit klimatlagen och det här lagpaketet och vi ska försöka göra det bättre. Och för mig själv den stora frågan är att förstår vi verkligen i politiken och i samhället att man kan inte liksom bara tänka på klimatpolitik som en separat teknologisk åtgärd där man flyttar från fossila bränslen till förnybara källor. Man måste också tänka på biodiversitet och hur vi använder råvaror på ett mycket mer liksom större sätt och tänka på vårt ansvar också för samhällets sådär hållbar utveckling överlag. Inte bara tänka på själva klimatutsläpp, för det finns så mycket andra miljöproblem som vi vårt sätt att producera och konsumera ska. Tack Ville. Per, du ville kommentera det här. Ja, alltså till det kan man väl lägga att problemet just med klimatfrågan, det är ju att för varje år som vi inte gör tillräckligt mycket så blir det också svårare och svårare att faktiskt hämta hem det, att komma ikapp. I vissa andra miljöfrågor så kanske det inte gör så mycket om man släpar efter ett år eller två om man sen spurtar ikapp. Och i många andra politiska områden är det ju också så att om man gör för lite under några år kan man sen ändå spurta ikapp. Och det är ju det som är grunden, just att så länge som det här glappet finns mellan vad forskningen visar och vad vi gör i politiken så blir slutmålet då att hålla den globala uppvärmningen väl under 2 grader med sikte på 1,5 grad mer och mer svårt att nå. Men samtidigt ska vi också ha klart för oss, om vi ska se på det lite mer optimistiskt, det är ju att det viktiga är ju ofta trots allt att den här typen av beslut kommer på plats. För i praktiken sen så är det ju precis som Gytte och även Ville nämner fullt möjligt att överträffa målen. Så vi ska ju inte bara svartmåla det heller, att det är för lite. Tack. Ja, IPCC-rapporten nämndes här nu några gånger och den här klimatlagen presenterades i början av sommaren. Sen så kom högsommaren och vi har lämnat en exceptionell då sommar bakom oss när det gäller klimatet. Sommarens händelse väckte farhåg om att vi faktiskt är hjälplöst sent ute med den här effektiva, riktigt, riktigt effektiva klimatpolitiken som forskarna desperat har efterlyst väldigt länge redan. Och IPCC-rapporten säger väldigt tydligt att vi gör för lite och för sent redan nu. Men vad ska till med EU:s nya klimatlag för att den ska svara mot det som faktiskt måste göras? Vem vill börja? Får jag hoppa in så gör jag gärna det. Jag tror ju att IPCC-rapporten var väldigt viktig, att den kom där i samband med att kommissionen presenterade sitt klimatpaket då med alla sektoriella lagstiftningar. Därför att den påminde en gång till och ännu skarpare, och det var en rent skrämmande rapport den här gången också, kanske mer skrämmande än någonsin, om hur snabbt det går. Men den påminde
verkligen om det som vi pratade om tidigare och som både Ville och Per stämde in i, att vi kan och måste överträffa klimatlagen med de sektoriella lagstiftningarna. Det är bra att kommissionen har tvingats öka sin ambition i till exempel hur mycket industrin, energisektorn, men också sjöfarten och flyget ska bidra, och även lägger ett rad nya lagförslag med bland annat en ETS, en utsläppshandel för sjöfart, en förslag om en gränsmekanism för koldioxidjustering som också kommer bli verkningsfull för att påverka globalt utsläppen. Så det är bra att kommissionen har gjort detta eftersom klimatlagen kräver ökad ambition till 2030. Men IPCC-rapporten påminner oss om att det här faktiskt inte är tillräckligt för att klara Parisavtalet, och det är inte tillräckligt. Alltså vi riskerar att gå över 2 grader om 20 redan innan 20 år. Vi riskerar havsnivåhöjningar på 2 meter vid nästa århundrade. Och extremväder riskerar komma varje år. Det som vi kanske upplevde förr var 100 år. Så det är ju jättekraftfullt budskap nu, både till parlamentet och till rådet, alltså våra medlemsländer, att nu måste vi öka takten i den sektoriella lagstiftningen. Så jag tyckte det var väldigt vältajmat och bra att vi fick den här rapporten som ryter ifrån på det här sättet. Tack. Vill Ville eller Per komma in här? Om jag får kort säga så tycker jag att det är precis så som Jutte säger, att nu när vi har det här, liksom, forskningen är väldigt tydligt och vi har mer och mer också nationella, vi har i Finland till exempel en nationell klimatpanel som gör också väldigt konkreta, exakta råd till nationella regeringar att vad man kan göra åt olika sektorers utsläpp. Det finns olika sätt att lösa till exempel jordbrukets utsläpp i olika länder beroende på klimatet och lokala omständigheterna. Så det är viktigt att alla länder i Europa tänker på det här redan nu. Och sen själva energireformen som är den som stora liksom grunden till att minska utsläppen, den är faktiskt ganska väl i väg redan. Så att mest sannolikt kommer vi att ha en helt sådär kolneutral energisektor på 2030-talet i Europa. Men vi måste se till att också nu alla investeringar, också i de där svåra områden, till exempel trafik, vi pratar om flygtrafik och sjöfarten, att alla investeringar mer eller mindre idag borde redan vara CO2-fria för att kunna vara kolneutral på 2030 eller 40-talet i olika EU-länder. Så det betyder att vi kan inte tänka på att vi har tid på 2030-talet att investera på lite bättre lösningar. Det måste vara mycket bättre. Och det här är den stora frågan, att alla länder måste förstå det och inte bara tänka på kort sikt att okej, vi minskar utsläpp lite genom att satsa på fossil gas till exempel istället för kol. Då hamnar man i ett nytt problem på 2030-talet där det inte går att minska utsläpp utan att vi har med investeringar som har redan gjorts nyss. Vill du Per kommentera detta? Ja, alltså givetvis, jag och Ville tänker och tycker väldigt likadant i de här frågorna och även jag och Jytte tänker ju nästan likadant i alla fall. Men det viktiga är ju att just betona det här att tiden, det har gått för lång tid nu för att bara göra små steg, utan vi måste få de här riktigt, riktigt stora paradigmskiftena, stora kliven. Och det gäller ju inom Europa, precis som i resten av världen också då, framförallt på energisidan och på transportsidan. Och återigen, om man ska dra in någon slags hopp i den här processen, för den är ju tyvärr väldigt lätt att svartmåla, det är lätt att måla upp en framtid där vi tyvärr misslyckas med målen. Men ska man lägga in något hopp där så är det väl trots allt att det är uppenbart på energisidan och på sikt även på transportsidan att de hållbara lösningarna kommer att rent ekonomiskt bli mer lönsamma. Så att det gäller ju som sagt att få till de här stora förändringarna så snabbt som möjligt. Och det är ju också kanske en av grunderna till att vi gröna har varit kritiska att
på pappret ser det ut som att vi kan vänta ett tag till med att nå målen, klimatneutralitet och så vidare. Det måste gå fortare, men förhoppningsvis så kan det också gå fortare redan nu under det här årtiondet. Och där är det ju såklart viktigt också att USA och Kina bidrar med omställning. Och därför är ju klimattullarna till exempel en väldigt, väldigt viktig signal att vi inom EU inte längre vill ha hit billiga prylar ifrån Kina som där då kanske har en stor klimatbelastning. Eller ifrån Ryssland eller ifrån USA. Så det är viktigt att knyta ihop ekonomi och ekologi helt enkelt i de här sammanhangen. Tack Per. Nu ska vi ännu diskutera lite om vad EU gör för att bistå de här fattigare länderna när det gäller klimatförändringarna. På kommissionens hemsida står det att läsa att fattiga länder drabbas hårdast. Och människorna där är ofta starkt beroende av miljön och har sämst resurser för att hantera klimatförändringen. Och faktum är ju att de 20 rikaste länderna står för 80% av utsläppen. Tidigare i veckan så samlades generalförsamlingen i FN. Och där lovade president Biden att han skulle kavla upp ärmarna och lovade krafttag och stora bidrag till fattiga länder. Vad gör EU för att bistå fattigare länder? Och vad borde EU göra mer av? Jag hoppar in då, även om det är en turordning hur vi har talat. Eller också är jag fräck när jag hoppar in. Vad vill du? Skoja. Okej. Jag kan säga att jag tycker att EU ska försöka matcha Bidens dubblering. Och visa att vi också tar den facklan. För det var ett väldigt bra besked att USA var villig att bistå med betydligt mer klimatfinansiering. Så jag tycker att kommissionen inför COP i Glasgow nu då i november ska säga att vi vill ta ett betydligt större ansvar för klimatfinansieringen. Men det måste ju såklart ske då i dialog med finansministrarna i medlemsländerna. Så att det är ju en... såklart en förhandling som behöver komma till inför, men det vore ju fantastiskt bra om kommissionen tar på sig det ansvaret. Så det är en väldigt konkret sak som jag tänker att EU kan göra. Tack Per, var du uppe med handen före Ville? Varsågod Per. Ja, klimatorättvisa, klimaträttvisa om man vill använda för ord. Precis som väldigt många andra rättvisefrågor och orättvisefrågor när det gäller hållbarhet. Man kan ju ibland beskriva det som att det handlar om genus, generation och geografi. De tre stora gena, viktiga gena. Och det får vi inte glömma bort att den typen av orättvisor finns ju också inom EU. Men givetvis ännu mer tydligt när vi lyfter det till ett globalt perspektiv. Och jag håller ju helt med Jytte om den typen av satsningar är viktiga. Och förhoppningsvis så kommer vi ju nu i nära framtid när vi trots allt har en betydligt mer resonlig president och ledning av USA. Förhoppningsvis se en slags tävling om vem som vill gå först. Vem som vill göra mest. Fram tills nu har det ju tyvärr oftast varit tvärtom. Det har liksom snarast varit en tävling om vem som kan slippa ta ansvar. Vem som kan skylla ifrån sig mest på någon annan. Men förhoppningsvis får vi till den tävlingen. Då tror jag, återigen om man ska vara lite optimistisk då, att kanske omställningen också när det gäller rättviseperspektivet ur ett geografiskt perspektiv faktiskt kan gå att lösa. Men det krävs ju otroligt mycket och i den diskussionen får vi ju inte glömma den enorma, stora, historiska skulden som framförallt vi i Europa men också givetvis USA har, eftersom vi har ju använt den fossila industrin i hundratals år, eller fossila energi ska jag säga, i hundratals år här i Europa och byggt upp vårt välstånd. Och på något sätt så måste vi ju ta ett ansvar även för de stora historiska utsläppen och inte bara stirra oss blinda på att Kina just nu släpper ut mer än vad vi gör. Ja, så är det faktiskt. Och tyvärr är det ju så till exempel Finland, jag har just sett en jämförelse att Finlands
utsläpp per invånare är mindre än Kinas nu per år. Så många säger att varför gör vi någonting när Kina är den som släpper ut. Men historiskt sett så har vi faktiskt varit i alla 200 år innan det här mycket, mycket större utsläpp än Kina per invånare. Och skillnaden har varit markant, så att det är klart att de som nu håller på att utveckla sina länder kan inte gå igenom likadan kolintensiv fas som vi gjorde i Europa. Så att vi har gynnats av det, att vi har skapat vårt välmående på ett sätt som andra inte längre kan göra. Att det måste finnas bättre lösningar, och klimatfinansiering är sättet att utveckla industrin och ekonomin. Och här, jag har jobbat länge sedan 10 år sedan jag var miljöminister med vissa länder i Afrika och våra samarbetspartner. Och det finns många länder som faktiskt gör redan mycket. Till exempel i Kenya finns det bra möjligheter för förnybar energi, bergvärme och sånt som kommer naturligt där, och geovärme. Och sen att hjälpa de här länderna med ekonomiskt samarbete och bistånd att använda de här resurserna. Det är viktigt att vi är med på det här från Europas sida. Det är för klimaträttvisa, men det också kan bli bra ekonomiskt samarbete efter liksom den där biståndsdelen har skapat möjligheter att samarbeta därefter. Så att jag tycker att det här är det sättet som vi borde agera. EU-länderna har ökat sina insatser på klimatfinansiering, och von der Leyen lovade att vi har 4 miljarder euro 2027 från EU-länder, men nu USA:s löfte faktiskt första gången ger dem ett lite större andel. Vi har alltid haft större hittills, så att vi i Europa också måste tänka på om vi kan höja de här siffrorna. Samtidigt kräva mer från länder som Kina, Brasilien och de som börjar skapa ganska mycket utsläpp, som redan har möjligheter att minska användningen av kol. Och sen hjälpa med klimatfinansiering de allra fattigaste länderna. Så det är liksom den balansen som man har i internationella förhandling. Tack, vi borde absolut ha behövt mycket mer tid för den här intressanta diskussionen, men nu är vår tid ute. Varmt tack Jytte, Per, Ville för en intressant inblick i EU:s klimatkamp. Tack till Globala torget som framgångsrikt för fram en global agenda på bokmässan. Tack också till publiken på Världskulturmuseet. Tack. Tack så mycket, Tina. Hej, hej. Tack. Hej då.